Stephen King har ju sagt att författaren ska vara som en arkeolog. Man ska inte topprida och försöka stressa fram romanen. Nej, man ska skrapa fram den undan för undan. Allt finns där, bara du ställer rätt frågor. Och författaren och romancoachen Stephen James, han har hittat en metod för att just skrapa fram romanen. Nu ska vi göra den tillsammans, steg för steg. Första frågan du ska ställa dig är vilken oro, vilka tvivel finns inom min protagonist? Sen, som ett andra steg, ska du ställa dig frågan Vilka val kommer min protagonist göra på grund av den här oron? Ja, för att bli av med oron. Nummer tre Protagonisten gör ju de här valen för att oron ska lätta. Men ditt jobb är att försvåra det hela tiden. Att för varje val protagonisten gör så blir det värre och värre. Nummer 4. Hur blir allt värre och värre? Då? Jo, protagonisten möter vissa hinder, både yttre hinder och inre hinder. Och Protagonisten gör vissa upptäckter om sig själv, om andra. Vissa upptäckter kanske är sanna, vissa kanske inte är det. Men för varje upptäckt så blir det hela svårare och svårare. Svårighetsgraden höjs. Nummer 5. Medan protagonisten kämpar för att nå fram så kommer hoten närmare och närmare. Och knyt gärna de här hoten, eller hotet, till tid. Jag måste göra det här innan jag hämtar barnen på förskolan. Jag måste göra det här innan bomben exploderar. Innan jag åker på den där resan. Nummer 6. Vifta med lösningen framför protagonisten, som en morot. Protagonisten ska känna, jag är nära lösningen. Men hon ska inte nå den. Kanske inte förrän på slutet. Nummer 7 Låt hotet komma närmare och närmare. Och isolera protagonisten. Låt protagonisten bli mer och mer ensam. Och låt det hela bli mer och mer personligt. Och låt protagonisten få en hint om hur det kommer bli om det värsta inträffar. Och höj svårighetsgraden. Höj ribban för moraliska dilemman. Jag kan gå dit men då måste jag samtidigt ge upp det här. Nummer 8 och det här är en grej som jag har applicerat de senaste åren. Skriv mot det omöjliga. Sätt en gräns någonstans längre bort i den handlingen. Kanske i avsnitt 9 av 11. Där det inte kan bli värre. Där det omöjliga inträffar. Där läsaren känner, det här kommer inte gå. Protagonisten går under. Nummer 9, hör ihop med nummer 8. Sätt en gräns där borta. Där det finns en gräns för hur långt du kan stegra handlingen. Efter den så väntar upplösningen. Nummer 10, kanske det viktigaste. Sätt dig in i läsarens situation. Bli din egen läsare. Har du nått dit, då är du nästan färdig som författare, om man nu kan bli färdig. Men du har kommit väldigt långt om du gör det. Sätt dig in i läsarens situation. Läsaren ska känna, jag undrar vad som händer härnäst. Läsaren ska känna ofta, jag är rädd för vad som händer härnäst. Och läsaren ska känna, vad kul det ska bli att se vad som händer härnäst. Ja, nu är det dags för dig att göra en övning och själv prova på några av Stephen James teorier. Bestäm vilken oro som finns inom din protagonist. Bestäm sedan vilka val din protagonist gör för att bli av med den här oron. Och låt de här valen leda till ännu större svårigheter. Inga lösningar, bara till ännu större svårigheter. Jag har lärt dig en metod hur du kan skrapa fram din roman steg för steg. Jag lovar, det här kommer att göra att mycket händer i din berättelse. Lycka till med romanen!